När du visar din skärm i Zoom så ser ju Studly-studenten exakt det som du har på din skärm. Men ibland vill du kanske inte att Studly-studenten ska se det du har utan någonting annat. Ett typiskt exempel på det är när man visar en PowerPoint och man vill själv kunna se anteckningarna men man vill inte att studenten ska se dem. Det lättaste sättet att lösa det här på det är att använda två skärmar. Och så använder du den ena skärmen till det som du ska se och det andra till det som studenten ska se. Men det finns ett litet trick som gör att du ibland kan få det att funka med en skärm. Och jag ska se om jag kan visa det här tricket. Så häng på. Här har jag min PowerPoint och jag har ganska mycket anteckningar till bilderna. Men om jag nu trycker igång den här PowerPointen så kommer jag få upp den i helskärmsläge. Trots att jag faktiskt har bokat för använd föredragshållarvy här. Men då ligger första delen av den här hemligheten, den ligger här nere i hörnan. Här ligger en massa små symboler som blir synliga när man för muspekaren över dem. Och på den här sista så finns visa föredragshållarvy. Se här, nu ser det ut som om jag hade visat för projektor. Men nu kommer nästa del av tricket, för nu vill jag ju då att studenterna enbart ska se den här rutan. Jag vill inte att de ska se anteckningarna. Då behöver jag ta mig tillbaka till Zoom. Och i och med att jag nu är i helskärmsläge så får jag ta mig tillbaka genom att hålla allt nere och trycka på tab-tangenten. Och så får jag leta mig fram till zoomfönstret. Där är det. Och när jag är framme där så släpper jag allt. Så är jag tillbaka i Zoom. Och sen klickar jag på share screen. Precis som vanligt. Men istället för att ta screen här nu så tar jag att jag vill visa advanced. Och att jag vill visa del av skärmen. Så trycker jag på dela och sen behöver jag då hitta tillbaka till min PowerPoint. Och då får jag en sån här grön ruta som jag behöver lägga runt exakt det som jag vill att studenterna ska se. Nu var det så att jag hade tränat lite innan och då kom faktiskt rutan ihåg precis var den skulle ligga. Så att det här är ju en jättebra idé. Testa det här i förväg och träna och se till att du lägger rutan så att rutan ligger precis runt det som studenterna ska se. Och sen går det jättebra att köra PowerPointen som om den vore i föredragshållarvy. Videobilden är lite i vägen så den kan jag ta och minimera så länge för jag behöver inte se mig själv i bild när jag pratar kring min PowerPoint. Och sen är det då bara att köra min PowerPoint. Och då får jag upp alla mina anteckningar till bilden. Och när jag är nöjd så klickar jag på Stop Share. Innan jag slutar ska jag förresten säga en annan sak också. Det är ju så här att det här blir ganska litet på min skärm. Och sen så ska det ändå tryckas upp i ganska stor storlek på studentens skärm. Och det gör att du kommer att förlora en del i bildkvalitet. Du kommer att få liksom lite blurrigare och hackigare texter och bilder som studenten ser. Det får man leva med det här tricket.